alla fyra rederiet som hjälper till med styrningen. Den långa distansen har Redry testat tidigare svarat på det med bravur. Han trivs dessutom alldeles utmärkt om han skulle komma till ledningen. Han är obesegrad i den positionen efter 6 försök. Värsta motburen längst till vänster och Stanna Kodagoj i det andra startledet. Röd och vit kusk. Jan Norberg bakom 11. Cocktail Fortuna. Slags start. August Dublett. De är i väg. Det är en ganska jämn start. Det är Taffy som inleder bra. Trillare Erik på gång också. Det är inte ensam om. Han kommer också nummer 5 Contrader. 6 Melby Brunello till exempel. Men då är det Erik nummer 4. Först i andra spår. Och framme hos ledande till Taffy. Så är en outsider. Och Ulf Eriksson markerar tydligt att han gärna släpper ifrån sig ledningen. Och så är det Per Lindrup som backar i tredje spår med nummer 6 Melby Brunello. Där bakom fanns nummer 8 Nakodagoj som då drogs med ner i kön. Samtidigt som 4 Rederin har tagit hand om ledningen och kommit upp till placering för 500 meter, 14,8. Och hur mycket har det ju gått favoritens väg så här långt? Ja, det var en väntad inledning. Han behövde inte använda sin häst någonting, och det som för kommenteringen. Däremot gick det ingen vidare för Niklas Westerholm med Nakodagoj. Han satt och gnisslat händer den första kurvan att han fick backa ner i kön. Han la en speed i onödan. Ja, han är sist i andra spår i nuläget, så att han låg fram till ledande Rederin. Tredje utvändigt, nummer 11 Cocktail Fortuna. Jan Norberg som ser ut att ha en inlöpsyken häst, men väljer att inte förbättra sin position. Ännu så länge i alla fall. När vi strax kommer till placering på första kilometer, då ser vi att han går väldigt sakta. En 18,6. Jag är ännu för att säga om utvecklingen så här långt. Allting talar ju för favoriten Ready Rib. Ulf Olsson får ju styra och ställa precis som han vill. Ingen som är beredd att offra någonting och göra något. Men tre varv, det ska man ha respekt för. Det bästa var det igen. Just det, med nummer 8 Nakodagoj. Han har misslat tänder färdigt och tagit ny sats här ute i tredje spår med 8 Nakodagoj som alltså gör andra starten i dennes regi. Det blev en fin triumf i den första, men nu vankades det svar också när Kaj Widell var bugget. Förut var det Fille Ljud, Mikael Broberg som nummer 2, den som galopperade bort sig. Och då har Kaj Widell kommit fram som första häst i andra spår och nu är Nakodagoj nummer 8 först utvändigt. Vad säger du om utvecklingen nu, Micke? Ja, det är som Janne var inne på. Det är klart att Red Rim kan ju bygga upp och slå nu. Det är frågan om hur bra han är, Cocktail Fortuna. Han sitter i fjärrbar utvändigt. Han var jättebra när han vann senast. Och jag vet inte om han är försämrad med skorna på, men är han som senast backsvalla, då får de hålla i sig. Som 4 andra spår för John Norberg. Det är andra utvändigt då för nummer 10 The Bob som Kaj Widell alltså bytte till sig. 2000 meter, 16,7. Det är farter det som räddar in nummer 4. Normalt sett hanterar utan större bekymmer. Som sagt, det ser i täten är ambition som man kan fortsätta att vara det. Även efter dagens lag. Sist i andra spår där har nummer 12 Fredrik Ladej. Vi har också invändigt som 3 nummer 1 Beteland. 7, så det är som att det flaggar fjärde invändigt. För det syns inte nummer 6 Melby Brunello. Då väntar vi på nummer 11, Cocktail Fortuna. Och nu Jennifer, så ser jag Norberg ut och har fått bra fart på 11, Cocktail Fortuna. Ja, den biter väldigt, väldigt bra. Och med tanke på att tempo inte har så högt så borde det inte bita så bra. För inte borde jag väldigt mycket spara till det ledningen. Men det biter bra för 11, även om man nu fick ut den framför sig. Men Nakodagoj har gjort sitt i alla fall. Nummer 8 och är det bara mitt tredje spår som ligger framför Cocktail Fortuna blir ingen lycka för Jan Norberg som nog har tappat sina möjligheter då. 4 Rederiker som leder, det är jag närmast. 7 Today's Butterfly är på tredje plats och så gör det i alla fall Cocktail Fortuna förnyad ansträngning i vida spår. Men favoriten leder och Fonsson har väl läget under kontroll. Vad gäller nummer 4 Rederiker som har ett par längder till godo, det är nummer 11 Cocktail Fortuna som avslutar bra ut i banan och närmar sig lite grann den sista biten. Men hinner inte hela vägen fram utan 4 Rederin är det som vinner loppet, men nu hade det gått om Cocktail Fortuna inte dragits med positionsproblem i slutsvängen. Den där ryggen under slutkurvan var ju direkt urusel för Janne Norberg. Allt är det bort fel. Han gick ju inte framåt. Vi kommer tillbaka, det är dags för V86-avslutningen. Miljonerna ska fördelas.